Nu tar vi det lugnt. Nu. Ja. Nu har jag glömt bort att sagt någonting till kärringen så. Ja, men vad fan ska... Nu lär vi få vila vi och jag och Robban. Nu har vi... Ja, nu är vi... Två tuffa matcher. Och vi lär få vila. Så i kväll, efter vi har vunnit mot Mora i Tegera idag kväll. Då åker vi ut på Ålands hav lite grann och kikar på. Firar vi segern, i alla fall jag. Så åker vi, ska ut på en liten kryssning. Jag har inte berättat riktigt det för kärringen än. Skickar ett sms. Och, fan vad det är guppe på havet, gumman. Råkar vi... Ja, jävla Robban, säger jag. Fan, han drar med mig på grejer och jag är dum och inte kan... Ja, vad fan och någonting sånt. Det är ett bra försvarstal. I alla fall, ikväll på Tegera, Leksingar. Ikväll, fy fan, idag, nu vinner vi. Då ska vi fira segern på Ålands hav. Så att det blir inget program imorgon. Så maracas och sågningarna, det tar vi på tisdag förresten. Och på tisdag, då ska Robban och jag till Mora. Jävlar i min själ. Han ville se Moran, för han har aldrig varit där. Så då har vi fixat biljetter. Ska vi till Mora på tisdag, så det blir inget program på måndag. Imorgon, så att... Och sen, hör ni? Jajamän! Nu jävlar blir det en liten tävling. Nu kan man... Ja, men titta, vad har man här då? Jajamän, en inblastad... Kjorta! Partykjorta nummer ett. Från min privata garderob. Jajamän, large. Det finns, ja, det är två tal kvar och de skulle jag egentligen ha själv. Men nu har ni chansen att vinna en sån här. Och hur fan ska man få en sån här då, tänker ni? Jo, man ska gissa rätt resultat. Ikväll i Tegera, match 3. Ja, jag säger 6-1 till Leksand. Så det får ni inte ta. Men alla andra resultat är ledig. Ja, och säger ni 6-1 och det blir 6-1, då låter vi. Hamnar på samma resultat. Skriv det i kommentarsfältet under här. Och man får bara rösta, tänkte jag säga. Man får bara gissa en gång. Kan inte fuska inte. Så att rätt svar får en kjorta. Och den är dyr som fan. När vi sålde de här med specialsydd, det är slut. Det finns, går inte att få tag i dem med. Ja, det var säkert 1 000 kronor, vet du. Det är bra kvalitet. Håller alla väder och alla folkparker. Jajamän, gissa rätt resultat. Nu är jag lite stressad. Har man packat färdigt? Vi är i kryssning efter matchen. Fira lite seger. Leksingar, klä er i vitt för fan. Och nu vill jag se tryck. Inte bara klacken i hela arenan. Nu lyfter vi. Det blir en kokande gryta nu, Tegera. Nu kör vi över dem. Vi ses på Tegera. Sen åker vi direkt till Ålands hav. Vi hörs på tisdag. Kom igen nu!